I Grekland har Syriza med krokodiltårar och denna fras ställt sig till förfogande för EU, Europeiska centralbanken och Internationella valutafonden och genomfört de mest brutala nedskärningar man kan tänka sig. Och vem vet hur ytterligare omfattande de hade varit om det inte hade varit för att det finns ett starkt kommunistiskt parti som organiserat ett kompakt motstånd mot denna så kallade vänster. Denna fas är inte enbart inskränkt till de nationella ramarna, utan den är internationell i den bemärkelsen att den används för att starta krig och för att inskränka våra rättigheter under namnet kriget mot terrorismen. Sverige är naturligtvis inget undantag. Efter den borgerliga valsegern i början på 90-talet så undersökte delar av vänstern valresultatet. De kom fram till att om hela vänstern ställt sig bakom och arbetar för en socialdemokratisk regering så hade Bildt-regeringen aldrig kommit till. De har säkerligen rätt. Och det är sant att under Bildt-tiden genomfördes stora nedskärningar, men det gjordes gemensamt med den socialdemokratiska oppositionen. När sossarna till slut vann valet efter den moderata regeringen förlorade, så genomförde man nedskärningar på 134 miljarder kronor. Man till och med skröt om att man var världsmästare i nedskärningar. Samtidigt lånade den svenska staten över 240 miljarder kronor för att rädda bankerna, då i form av familjen Wallenberg. Och givetvis genomfördes nedskärningar under parollen "Det är ett val mellan pest eller kulor". Valet 2006 återupprepade samma historia. Denna gång handlade det om att man skulle hindra Reinfeldts tillträde och därigenom stoppa en privatiseringsplan på 200 miljarder kronor. Vad man i sammanhanget tenderar att glömma bort är två saker. För det första, att Göran Persson hade sin egen privatiseringsplan på minst halva beloppet. Nummer två, att Reinfeldts plan var ingen annan än den som Persson hade tagit fram. Moderaterna tyckte väl att det inte fanns någon anledning att uppfinna hjulet två gånger. I dagarna som har gått har vi kunnat konstatera att det finns ingen ände på hur man använder denna fas. Tyvärr har delar av den fackliga rörelsen gått med på att inskränka strejkrätten i fruktan för att den socialdemokratiska regeringen ska göra vad? Jo, inskränka det. Fackföreningarnas uppgift är att försvara sina medlemmars intressen gentemot kapitalisterna, inte föra arbetsköparnas talan gentemot arbetarna. Och med denna fras har den löfvenska regeringen bland annat sagt att vi måste upprusta vår armé och närma oss NATO. Inte för att man vill, men för att vi måste. Sveriges kommunistiska parti tar tydligt avstånd från det här i ett val, eller pest, val mellan pest eller kolera-teorin och eviga taktiska reträtter. Istället uppmanar vi till kamp och organisering. Vi tar avstånd från de partier som söker kompromisser med kapitalet och vi har inga frånskilda intressen från arbetarklassen. Det är därför vi säger, kasta inte bort din röst. Som jag sa tidigare så handlar parollen mer än frågan om man ska stödja en socialdemokratisk ledd regering eller inte. Att ta en valsedel som det står Sveriges kommunistiska parti är inte en enkel protest alla Sverigedemokraterna eller något liknande. SKP är det enda oppositionspartiet som ställer upp i riksdagsvalet år 2018. Alla andra partier har accepterat kapitalismen som ett ekonomiskt system. Vänsterpartiet, det parti i riksdagen som påstås vilja socialismen, har en märklig syn på den proletära internationalismen och egendomsfrågan. Det partiet har utvecklats från ett tveksamt opportunistiskt parti till ett fullfjädrat stöd till imperialismen. Man skickade soldater till Afghanistan, stridsflyg till Libyen, pengar till islamistiska terrorgrupper i Syrien och man ger sitt stöd till kuppmakare i Venezuela och fascister i Ukraina. Man gör allt för att undvika att tala om den privata egendomen och reducera sig till att prata om vinster och moral. Det finns mycket man kan säga om både Socialdemokraterna och Vänsterpartiet, men det viktigaste är att förstå vilken roll de spelar i det kapitalistiska systemet. Vår kritik handlar inte om svikna ideal, utan vi ser på dessa partier objektivt, utifrån klasskampen, utifrån historiska skeenden. Gång på gång ser vi hur villiga de är att kompromissa med kapitalet, och gång på gång ser vi hur de gör allt för att desarmera de spontana yttringar som uppkommer istället för att höja spontaniteten till medveten handling.
Det är här som dessa partiers sanna natur träder fram i ljuset. Dessa partier är inget annat än en agent för kapitalet som utövar hegemoni över det arbetande folket. Vår roll är proletariatets utbildande till klass så att den kan ta över makten. Hos oss råder det ingen diskrepans, utan det finns en symbiotisk relation mellan teori och praktik där båda konstant utvecklas gemensamt. Vi reducerar inte den vetenskapliga socialismen till enkla fraser och rensar bort det som är obehagligt för det borgerliga samhället. Och vi ber definitivt inte om ursäkt. Det betyder inte att vi är en sekt som inte kan samarbeta med andra organisationer. Men att sträva efter enhet för enhetens skull innebär i slutändan ett hämmande av våra egna arbetsuppgifter. En varaktig enhet kan aldrig uppnås med klassamarbetspartier eftersom de vill bevara detta system. Däremot söker vi enhet med alla de som står på klasskampens grundval. Återigen, att rösta på SKP är ingen enkel protest. Det är en krigsförklaring mot det bestående. En viljeyttring som säger, nu får det vara nog. Det är ett sätt att deklarera att man bryter med opportunism och kompromisser, med passivitet och socialpacifism, att man istället väljer kamp och inser att rättvisa är ingenting som man får, utan något som man måste ta. Det är därför vi säger, kasta inte bort din röst, stärk kommunisterna. Tack.